Eh, välkommen tillbaka. Jag ska gå igenom några speciella eh, ah, Speciella, Speciellt, ni har gått igenom dem till exempel när k-värdena inte är lika så får man äh, en lösning. När de är inte är lika då är de parallella, när de är lika, förlåt, är de är parallella, då får man ingen lösning. Det tredje fallet som jag ska gå igenom, när de är exakt lika, man kan förkorta eller förlänga så blir det exakt lika. Ja, då har man oändligt många lösningar då. Det är den som jag skulle gå igenom i den här äh, genomgången. Då. Jag ska titta på den vanligaste som ni har gjort. Ehm, fall 1, när K1 och K2 är inte lika. Det här är fallet när K1 och K2 är inte lika. Eh, hur vet vi det? Som vi, om vi säger så här K1 här i den här jag hoppas att ni ser jo, ni ser det. Eh, K på den är 1 och här K på den här är negativ 1. Så ni ser att de är inte lika. Om vi kallar den här K1 och vi kallar den här K2, de är inte lika. Så får man en lösning. Så om, man, om jag kan visa min skärm också. Här är min skärm kanske ni kan se. Okej, ska vi skriva då, De X plus 2 har vi skrivit redan och sen 6 minus x då. Som ni ser är de träffar bara en gång. Kan vi skriva här nu då? i det här fallet om KO, K1 och K2 är inte är lika så får vi bara en lösning. Så. Ska vi titta på ett annat fall. Kommer ni ihåg parallella och vinkelrätta linjer? Det här är två linjer som är parallella om de har k-värde som är lika. Så, så har vi K1 som är 1 eh, och K2 som är 1. Det vill säga K1 är lika med K2. De är parallella. De kommer, att träffa, kommer aldrig att träffa menade jag. Eh, så kan man skriva a e lösning För att visa bara hur den ser ut, för att påminna er, så ser det ut så här. Exit, så har vi X plus 5. Dra. Då är de parallella. Det tredje fallet som jag har berättat innan är att om, om man kan förkorta eller förenkla ekosionen eller funktionen så att den blir exakt lika som den andra. Till exempel den här kan man dividera med 2. Så är jag y i lika med x plus 2. Så kan man förenkla den där linjen till exakt samma som den här linjen. När det händer så då har man oändligt Många Nej, många Många lösningar. Så Jag ska visa där också. Så exit. Men det är jätteviktigt att ni måste omvandla dem i k-form. Så vi har två i, två x. I parentes säger vi 2x plus 4. Sen dividerar vi den med... Ni ser inte. Där jag I menar, 2x plus 4, den dividerar vi med 2. man måste väl lösa ut 2. Så dra. Så ser ni att vi får bara en, en linje egentligen men vi har två funktioner. Det vill säga att alla punkter i dessa alla punkter som går igenom den här linjen är lösningen till ekohundsystem. Så det är oändligt många. Det är jätteviktigt att ni måste kunna, kunna och se direkt när, när ni får ekohundsystem så slipper ni krångla till saker och ting.